Det här experimentet handlar om att man har vita blommor, eller ljust färgade blommor. Och se vad som händer om man stoppar ner en sån blomma i vatten som inte är färgat. Och så tar man en annan sån blomma och stoppar ner i färgat vatten. Vi ska följa den här utvecklingen hos de här blommorna under en liten stund. Men först ska jag bara visa hur man gör när man klipper av de här blommorna. För det är ett knep som kan vara bra att känna till. Och det är att man, för att det här ska funka så bra som möjligt, så klipper man av skälken på blomman när den är under vattnet. Så jag klipper av skälken i den del som är under vattnet. På så sätt så kommer det inte in luft i skälken, vilket det skulle göra om jag klipper av den så här uppe i luften. Så det funkar mycket bättre om man ska göra sånt här experiment, eller överhuvudtaget om man har fått blommor som man vill att de ska hålla sig länge, om man klipper av dem under vattenytan. Men som sagt, vi ska följa utvecklingen hos de här blommorna. Så här ser det ut precis när jag har stoppat ner dem i det vanliga vattnet och det färgade vattnet. Vi ser ingen färg där och vi ser ingen färg där. Vi låter det stå en stund så får vi återkomma. Jag tar lite närbilder också från hur det ser ut från början. Det är ju ingen tillströmmelse till färg på de här blommorna. Där är den som står i det röda vattnet. Det här blir spännande. Det har gått en timme nu och man kan redan börja se att den som står i färgat vatten har börjat bli lite rödare här, eller hur? Vi får stå en stund till, ska vi se. Det första som färgas, som man kan se här, det är kanterna av de vita kronbladen på tulpan. Sen är det de här röda strecken alldeles längst ut. Om vi jämför med den som står i ofärgat vatten så är det inte det minsta. Färgat. Här efter någon timme så börjar det komma färg. Tjusigt, va? Någon timme senare så är den vita fortsatt vit och den som står i det färgade blir allt mer rödfärgad. Titta vad vackert. Jag har stått över natten nu här. Som ni ser, allt tydligare hur den som har stått i färgat vatten, här har vi den som inte är färgat vatten, den är alldeles kritvit. Och den som står i färgat vatten, den är fantastiskt vackra sådana här ränder av röd färg. Då är det bara frågan, hur har det här gått till? Hur kommer färgen dit upp? Det ska vi ta och titta lite närmare på, tycker jag. Nu har vi det färdiga resultatet av färgiga blomman-experimentet. Och tydligare än så här kan det väl inte bli att det på något sätt har transporterats upp den röda färgen från glaset ända dit upp. Och samma sak har inte hänt i den vita eftersom det faktiskt inte var någon röd färg. Men vi ska titta hur det ser ut inuti skälken på de här två olika. Så jag ska skära av en bit av varje, ska vi få se. För att riktigt tydligt se hur det ser ut inne i skälken. De här tunna rören där vattnet och färgen och allt annat som växten behöver transporteras. Så tänkte jag använda ett digitalt mikroskop och ska rikta det mot de här två bitarna som jag skurit av stammen. Nu ska vi se om det här går. Där ser vi ju tydligt. Oj, vilken
tydligt skillnad. Till vänster har vi den som naturligtvis var det ofärgade vattnet. Och till höger kan vi till och med se de färgade rören. Eller kapillärerna som det heter inne i stammen där jag hade färgat vatten. Det här var väl riktigt tydligt. Ska se hur nära vi kan gå. Färgat, ofärgat.